Fortsatt varning för New Age. Harry Potter profeterar ju för många år sedan att det kommer en falsk väckelse som bara är på ytan. Och då säger han något intressant. Det kommer att se ut som många människor har kommit in i Guds rike. Och David Wilkerson i Synen, sidan 53. En falsk rörelse kommer som starkt framhåller andutdrivning, helandets gåvor, socialt evangelium och talar mycket om kärlek. Våran tjänst för Gud att kolla in i mörkret och se vad de håller på med kan man säga startade 94. Och vi har sett en tydlig trend sedan dess. Det var alltså vid Toronto när den så kallade falska andutgjutet som startade, som Herren började tala till oss om vad som hände i mörkret. Och att det var starka krafter på gång som höll på att infiltrera Guds församling. Det var precis vad Herren visade då. Och i den här rörelsen har vi sedan dess sett en tydlig trend. Man talar mer om anden än man gör om Jesus. Och man talar mycket, mycket mer om Guds rike än vad man gör om Kristi kors. Jag lyssnade till en predikan från Vision Norge, var det nu i veckan. Där tonade han kraftigt ner synden och upphöjde oss människor. Och sa att det är vår skyldighet att tala ut Herrens ord. Vår tanken han menar här vet vi ju är att Gud har ju redan skapat allt liksom, va? Men det är vår uppgift att springa omkring och lösa ut det här så det blir syndligt. Det är den så kallade trosrörelsens budskap. Va? Det är samma tankesätt som man har i okkultismen. Att vi inom oss har en spegelbild av vad som redan är skapat och finns i universum. Och nu har vi blivit Guds medskapare på jorden. Om vi nu som kallar det som ska liksom lösas ut för Guds rike, så förstår vi snart hur lätt vi kan luras in i New Age. Som Elvor sa förut, vi byter bara namn på det New Age ska göra till Guds rike, så ser vi vart vi har hamnat. Eller hur? Det är precis vad vi ser pågår rakt framför våra ögon. Och kom ihåg att Kenneth Hagin, trosrörelsens far, han sa att Jesus, han kan inget göra, han har överlämnat allt till oss. Gnostikerna på apostlarnas tid, de menade att anden är den nya människan. Och därför regerar vi redan som kungar, 1 Korinthierbrevet 4:8. Uppståndelsen menade man hade redan skett i anden, 2 Tim 2:8. 1 Johannes 2:19 säger något intressant. De här har utgått från oss. Apostlagärningarna 20:20-31 är precis gnosticismen Paulus ser innan han åker från Efesierna. Han säger att det ska splittra församlingen inifrån. Vi kan alltså omedvetet passera gränsen över till New Age utan att vi ens fattar det. Jag vill berätta om en kille vid namn Steven Bankart som var väldigt känd New Age-are. En vanlig kristen kille från USA som har börjat fascineras av det övernaturliga. Han drogs över linjen rakt in i New Age. Han fick göra upplevelser och fick övernaturliga krafter. Han blev både rik och känd och menade att han hade funnit hemligheten kyrkan egentligen sökte, Guds rike. Hans andliga guider sa nämligen att det Kristusmedvetande han nu hade upplevt är Guds rike. Han såg sig själv som Guds redskap att föra Guds rike ut till andra. Han kände sig helt överlägsen alla andra vanliga kristna som gick i kyrkan varje söndag. Och nu skulle han övertyga sin gamla troende far och ropade överlägset i den lyxbil som han hade fått. Farsan, det funkar. Sök först Guds rike och hans rättfärdighet så ska ni få allt det andra också. Han hade en lön på $50,000 och köpte lyxvilla och så. Det såg ut att fungera, va?
Och när du läser ändetidens villfarelse så ska du lägga märke till en sak. Det ska finnas en falsk Kristus. Det måste finnas en falsk ande och den ska ge en massa uppenbarelser och upplevelser. Och så måste det finnas ett falskt gudsrike. Vi ser bibelöversättningar som The Message som Rick Warren flitigt använder i sin purpose-drivna bokserie. Och vad jag kan se så har man medvetet använt vissa ord, New Age-termer, för att nämligen sudda ut det sanna gudsriket från det falska. Så att vi inte längre ska kunna skilja på det här. The Message använder nämligen en urgammal gnostisk okult term, as above, so below. Med detta menar man att den invigde är samma Kristus och samma gudsrike som Steven sa att han tjänade. Det som i verkligheten är en bön om Jesu kommande tillkommelse och rike används nu som en skyldighet, som en lag för den kristne att upprätta Guds rike på jorden. Det är ju en bön, Fader vår. Men i de här sammanhangen blir det en lag. Set the world right, står det här. Här är ett tydligt försök att bedra oss genom att förvrida Fader vår. Fader vår, står det ju, tillkommer ditt rike, ske din vilja på jorden liksom den sker i himlen. Guds rike kommer inte komma förrän Jesus sätter ner fötterna på Oljeberget. Helt klart. Och i The Message står det, set the world right. För in New Age överallt alltså. Do what's best, as above, so below. Råder ingen tvekan om att det här är medvetet översatt för att sudda ut gränsen mellan det sanna Guds rike och det falska. The Passion Bible som Bill Johnson förespråkar och hela NAR är också översatt medvetet för att sudda ut gränsen mellan det sanna gudsriket och det falska. Varför använder man såna här termer? Men tror ni ligger bakom? Här används två stycken New Age-termer. Purpose och Realm. Område eller area eller sfär, va? Matteus 6:10 står i Passion Bible. Manifest your kingdom realm, område, and cause your every purpose to be fulfilled on earth just as it is fulfilled in heaven. Varför lägger man medvetet in New Age-termer, kan man fråga oss. Jag kan nästan höra ormen viska, skulle då Gud ha sagt. Han vill få oss att tro att det gnostiska tankesättet, att vi är hans medskapare på jorden. Och vad han sa det sista, Satan i lustgården, ni ska bli som Gud. Här har ni den sista, tredje steget. Steven längtade efter upplevelser. Och det drog honom rakt över gränset, rakt in i mörkret. Människor såg på hans liv, han hade ett yttre sken och har väldigt mycket pengar, men de såg inte att det var fullständigt kaos på insidan. Han försökte hålla upp masken, men till slut rasade han ihop, antagligen för att hans kristna släktingar bad för honom. Han berättar att nu börjar han ropa till Herren i total förkrosselse, och då hände det något. Istället för den upplevelsen som han gjorde med New Age när han var ett med universum och hela skapelsen, gjorde han nu liksom en tvärtom upplevelse. Att skapelsen var skild från Kristus och Kristus var upphöjd över kung överallt. Vad härligt, va? Han är kung. Han gick nu ut på sin hemsida och berättade om allt det här. Hur det falska gudsriket och den falska Kristus hade bedragit honom. Snack om äkta omvändelse. Va? Det var ju kört med hans pengar i fortsättningen. Men vad härligt. Och han säger rent ut sagt så här, den andligheten öppnar vägen rakt in i hyckleri och självbedrägeri. Det sitter bara på utsidan, för det är inte andligt, för egentligen är det köttsligt. Här ser vi alltså en sorts gnosticism, en hemlig kunskap där upplevelser upphöjer oss själva över alla andra.
Lägg märke till att den saknar fullkomlig kraft att förvandla en människa invändigt. Är det inte det här Paulus varnar, säger Timoteus, i ändens tid ska de ha ett yttre sken men inte vilja veta av Guds fruktans kraft. Ja. Ormarna i trädgården jag drömde om, de sken på utsidan men de var svarta invändigt. Nygnosticism, det är ju det vi ser idag. Det är samma krafter som verkade då som kommer in nu. Så vi gör rätt i att studera skrifterna, för där finns det här. Den urgamla tron och vägen har alltid varit att Guds rike är som att det har kraft att förvandla oss på insidan genom korset. Punkt 1. Punkt 2. Det kommer till våra hjärtan genom en kung och en medlare. 3. Bara denne medlare kan uppenbara för våra hjärtan vem Gud verkligen är. Det har med härlighet att göra alltså. 4. Guds kraft är alltså något som kommer genom en medlare in i våra hjärtan. Denne medlare ska själv komma tillbaka och sätta upp sitt rike på jorden. Mörkret vill alltså föra oss in på en annan väg. Kommer ni ihåg att jag berättade en gång om att folk stod på en gräsmatta? Och var helt förvirrade och frågade, var går vägen? Och så säger några i den här högen här, ja men det går en väg lite längre bort och den ser ju precis likadan ut som den som, ja, riktiga vägen. Men det var inte den rätta vägen utan den vägen som gick där borta. Det var alltså New Age. Och längst i slutet så väntar Satan och han har samlat ihop alla. Och då kommer det rösten från himlen när Gud själv säger till mig så här. De har inte en chans som har samlats här att komma undan elden. Men vad är det för eld? Vad är det för väg och vad är det för eld? Jo, den här nya vägen handlar om ett falskt gudsrike. Strax innan semestern hade jag en märklig dröm. Jag kan inte gå för mycket in på detaljer. Men Gud varnade mig att New Wine håller på att gå in rakt in i New Age. Mörker på hebreiska har även innebörden att täcka över någonting. Det här är intressant. Alltså förhärda och förblinda våra hjärtats ögon. Och vad är det han vill att vi inte ska se? Jo, först kommer vi att se, då kommer vi att få både gudsfruktan och bli beroende av den här medlaren. Och det vill han ju inte, va? Nej, för det är ju den smala vägen. Nej, vi måste förstå att det är inte vanliga människor Paulus talar om när han ger korinterna det här budskapet. Paulus beskriver att en del redan blivit mätta och rika och regerar som kungar. Vem tror ni han menar? Gnostikerna, klart. Ja. Står i 1 Korinthierbrevet 4:8. Vilka skulle han annars mena? Det är de som regerar ifrån sin ande. Som går och löser ut riket bort omkring. Det är de han menar. Gnostikerna fanns redan då alltså. För om du redan har fått allting i din ande genom Jesu uppståndelse. Vad ska du då med medlaren till? Det kan man ju fråga sig. Vad ska jag springa till en medlare för när jag kan få allt? Han har ju redan gett allt i anden så att säga. Vad ska jag då med en medlare till? Då finns det ju bara en väg kvar alltså. Om den smala vägen blir helt beroende av medlare. Ja, då finns det ju bara den breda vägen kvar. Den jag drömde om. Det har ni väl märkt. Vad ska de med medlare till som springer och löser ut Guds rike och... Ja, tänk efter, vad är det som saknas egentligen när du lyssnar till förkunnelsen om allt det här helanden, allt det här? Jo, då ska ni få se att de behöver ingen medlare. Nej. De behöver aldrig fråga Gud. Du vet ju redan vad Guds vilja är. Det är ett annat evangelium. Tyvärr känner jag en sån djup smärta när jag förstår att hur många har inte gått på det här. Ja, och så kommer det här med mörkret då. Andra Korinthierbrevet 4:4. Kom ihåg nu vad han pratar
vem han pratar till. Han pratar alltså inte om människor ute i världen. Han pratar om gnostikerna. Lyssna här nu då. Ty den här tidsålders Gud har så förblindat de olydigas sinnen, så att de inte ser ljuset som strålar ut från evangelium om Kristi härlighet, han som är Guds avbild. Vad skulle mörkret göra? Täcka över, ja, så de inte ser. Nej, precis. Vi predikar inte oss själva utan Jesus Kristus som Herre. Och oss som tjänare för er skull, till Gud sa det ljus ska lysa fram ur mörkret. Var det ljus? Han har fått ljus lysa upp våra hjärtan för att kunskapen om Guds härlighet som strålar fram i Kristi ansikte ska sprida sitt sken. Inifrån och ut, va? Inte det här skenet som sitter på skinnet, så att säga. Men denna skatt har vi lerkärl för att den väldiga kraften ska vara Guds och inte komma från oss. Mörkret har alltså täckt över gnostikernas hjärtan så att de inte förstår vägen. Och om vi inte förstår vägen så har vi heller ingen gemenskap med medlaren. Det vet ni vad Johannes talar om. Han talar också om gnostiker i första Johannes, va? Om vi vandrar i ljuset så som han är i ljuset så har vi gemenskap med varandra. Och vad gör Kristi blod då? Ja, det är rättfärdighet. Han förvandlar oss på insidan. Och vi har inte en chans att kunna göra något åt vår synd. Det kan bara Jesus ta hand om. Här ser vi att Guds kraft kommer från medlaren. Genom att han uppenbarar vem Gud är för våra hjärtats ögon. Det är det han ber om i Efesierbrevet 1. Jag ber att Gud ska ge er en visdomens och en avtäckandets ande. Så ni förstår vilken härlighet på insidan. Och Jesaja, han springer omkring och ropar vi över den och vi över den. Och så får han en uppenbarelse sann. Då får han se Herren. Får han gudsfruktan då? Ve mig. Jag har sett Herren Sebaot. Det kan vi också få se. Inte med våra lekamliga ögon. Men med våra andliga ögon. När du läser Guds ord så kan anden komma. Och uppenbara för dig. Vem Jesus verkligen är. Och det är nåd. Det skänker gudsfruktan. Gudsfruktan är tydligen en kraft. Ja, en kraft. När Jesus kommer tillbaka ser vi alltså ett hus av dem som inte funnit den smala vägen, eller hur? Det är helt klart det som har blivit ambassadörer för det falska gudsrike som Steven tjänade. De som har läst de här översättningarna, set the world right, do what's best, so as above, so below. Stephen Bankards New Age-rike och den Kristus som han tjänade kunde göra minst tre saker. För det första kunde han göra mirakler och för det andra kunde han hela sjuka och för det tredje kunde han profetera. Och förutsäga framtiden. Det låter ju nästan som den heliga ande kan. Ja, precis. Det är det som är meningen. Kopia som knappt någon idag kan skilja på. Jag var inne och läste lite sidor. Bara för skojs skull. För att se om det nu var som jag sa. Att det är så nära sanningen så det knappt går att urskilja. Svar ja. Det är så nära. Så kan du inte skillnaden mellan de här två vägarna. Då är det definitivt kört. Så nära är det. För det låter exakt som de talar om evangelium. Fast de talar om den här andra Kristus. Och den här andra riket. Och den här andra vägen. Men det låter samma termer. Samma. Det är hemskt. Jag la ut lite länkar nu på mitt bibelstudium 3. Gå in själv och tryck där för att se om du klarar av. Nu vet ju redan att jag har redan styckat upp det här, så ska du få se. Det låter så bra, så det är inte klokt.
Göra mirakler, hela sjuka, profetera och förutsäga framtiden. Det är exakt vad Bill Johnson säger att Guds rike är i boken When Heaven Invades the Earth. Alan Scott, ledare i New Wine-konferensen 2016, jag har en länk där också, han säger exakt samma sak. Jag tror han tjänar den Kristus som Steve Bankert tjänade. För han säger att det här ska du gå och lösa ut. Vart tog medlaren vägen? Vi löser inte ut ett smack. Men Gud kan. Vem är det som har nycklarna? Han har nycklarna. Låt ditt rike komma, låt din vilja ske. Jag har jämt undrat, hur kan karismatik bli lagiskt? Det är ju lätt att förstå om du tänker på att det här med messianska lagar och det, men har du tänkt på att det kan bli karismatisk lagiskhet? För i Matteus 7 ser du också det här huset jag talar om som har gått den felaktiga vägen. Här ser du en gnostisk, karismatisk församling som är totalt förblindad. Man har missuppfattat tre saker. Man har missuppfattat vad vägen är för det första då, men de har missuppfattat riket, ser du? De har missuppfattat vad Guds vilja är. Och som har de totalt gjort sig av med medlaren. Ja, men ändå så tror de ju där att man tjänar Guds rike. Har du lagt märke till att man berömmer sig av det här också? Precis som vad de säger nu att man ska göra, gå ut och lösa ut det här. Det ser ut att fungera också. Men det är ju logiskt. Du ska inte lösa ut ett smack. Vi har varnat i flera år. Vad som kommer att ske med en sovande kristenhet. Samma Kristus. Samma Guds rike som Steve Bankert mötte i New Age är samma Kristus och samma rike som Bill Johnson och Bethel Church nu talar om. Och innan semestern bekräftade Herren genom en dröm och visa tecken i den drömmen som jag omöjligt kunde visa om som händer. Jag känner till när Gud talar som händer. De uppfylls redan, alla tre. Då är Gud. Paulus beskriver Guds rike komma genom anden. Men vad är det? Vad är det Guds rike ska göra? Romarbrevet 14:17 och 1 Korinthierbrevet 4:20 så ser du att det är rättfärdighet. Inte bara frikännande betyder utan conformity to Christ. Alltså han förvandlar oss till Kristi likhet och rättfärdighet. Och det är frid och det är glädje och det är kraft. Och är det kraft är det Guds nåd. Och Guds nåd är motståndare till lagiskhet som det minns, eller motsats till lagiskhet. Och nu berättar ju Elvo lite om en gnostisk sekt, men hon berättar som tur var inte den här händelsen. Vi råkade ut för en gnostisk sekt en gång när vi stod med ett bord på New Age-mässan. Och de uppträdde mycket hotfullt och föraktfullt. Och de kunde inte begripa hur vi kunde vara så dumma i huvudet så att vi trodde att Bibeln var färdigskriven. För de hade, kom ihåg där Elvor, de hade fått en mycket, mycket högre uppenbarelse. Och de tyckte vi var helt blåsta som, förstår ni inte att ni går ju en omväg till kraftkällan? Vi går rätt på. Ja, det var hemskt, men det var ju den uppblåsheten, ju samma gnosticism som Paulus varnade för. Det är exakt likadant. Det som de kallar för en omväg är alltså den sanne Jesus Kristus, han som är medlaren för det nya förbundet. Den enda som kan förvandla vårat innersta, för det är ju vad det nya förbundet handlar om. Det handlar om hjärtat. Förut fick vi lagar och det kunde ingen hålla. Men nu ska han påverka vårt innersta. Och han ska skriva sina lagar genom den heliga andes kraft i vårt innersta. Hur svårt är det liksom? Det är bara att hänga på. Följa med. Låta honom få göra det. Och han gör det genom både yttre händelser och inre. Eller hur? För när jag haft det som jobbigast. Och tänkt att nu går det inte en meter till. Men det gör det. Så kommer Gud och visar sen. Ja men Janne, det där fick du gå igenom. För jag ville lära dig något.
då kommer det alltid en välsignelse. Så kom ihåg det, när du får gå igenom dina tuffa, svåra tider, det är meningen. För att allt som du går igenom, det är ingen slump, det finns en mästarhand bakom allt. Som du inte förstår för stunden, men senare kommer du kanske att förstå det då. Ja, om nu ni vet Sions berg har jag tagit upp förut då. Det kommer av tre hebreiska ord, samtliga betyder grund. Då vet vi att det handlar om Matteus 7, om kyrkan eller församlingen på klippan då. Och vi behöver ju medlare, eller hur? Till skillnad mot den här andra sprattelförsamlingen där som sprattlar omkring på jorden där. Välkommen till Sionsberg, Hebreerbrevet 12:22. Nej, ni har kommit till Sionsberg. Så välkommen då. Och den levande Gudens stad, det himmelska Jerusalem och de änglar i mångtusental och till en högtidsskara, en församling av förstfödda som har fått sina namn skrivna till himlen och en domare som är allas Gud och till andarna hos de rättfärdiga som nått fullkomligheten. Ni har kommit till den nya förbundets medlare. Ja. Så de som har byggt sitt liv på klippan, alla de stenarna behöver hjälp. Vi springer inte omkring och löser ut någonting. Vi är så beroende av hans ledning. Ja, och formning framför allt då kanske. Och står det så här, ni har kommit till det renade, Jesus till det renade blodet som talar starkare än Abels blod. Se till att ni inte avvisar honom som talar. Det här är intressant, för går du till brevbrevet 1 så står det att han har talat. Hur talar han nu? Jo, han talar genom den heliga ande. Men han talar samma ord som han har talat. Är du med? Därför kan aldrig anden gå utanför skriften, det är omöjligt. Så Gud talar nu, men han har fullkomligt talat i sin son. Men nu tar anden. Vad skulle anden göra när han kom? Han skulle ta det som kom från Jesus och så skulle han visa oss. Så det går aldrig utanför skriften. Nej, och det är det som står här. Visar inte tillbaka honom som talar. Ty om de inte kunde komma undan som avvisade honom när han varnade den på jorden, hur mycket mindre ska vi då kunna det? Om vi vänder oss bort från honom som talar från himlen, vad säger Paulus? Att han predikar evangelium från den heliga anden nedsänkt från himlen. Hur ska vi komma undan om vi förvrider evangeliet? För vi har inte en chans att komma undan. Tar du bort eller lägger till? Ja, det är det han menar. Om inte de kom undan, hur ska då vi som har fått ljus göra det? Det är precis så som står där. Medlaren, va? Förkastar vi medlaren? Det är ju därför det står att mot människosonen kan ni säga vad ni vill. Men hädar ni den heliga ande som talar nu, då är det kört. Det är det han menar. Den gången kom hans röst jorden och skaka, men nu har han lovat och sagt. Än en gång, eller en sista gång, kommer inte bara jorden utan också himlen att skaka. Ordet än en gång visar att det som skakar ska försvinna eftersom det är skapat. För att det som inte kan skaka ska bestå. Jaha, vad är det som ska bestå? Ja, det är ju bara det Gud gör, hans liv. Eller hur? Det finns ingenting annat som kan bestå än Guds eget liv. Nej. Då vi alltså ska få eller får ta emot ett rike som inte kan skaka, låt oss vara tacksamma och tjäna Gud efter hans vilja med vördnad och fruktan. Det var ju ett ord som var centralt idag. Fruktan. Ty vår, nu kommer elden. Ty vår Gud är en förtärande eld.
Tror ni jag varit rädd när jag drömde det där? Det kan du ge det på att jag blev. Tror ni jag tänker sätta min fot i en sån församling som springer och löser ut saker? Tror ni jag vågar? Nej. Vågar jag inte. Det här är Guds fruktan. Det är jag väldigt, väldigt, väldigt glad över att ha. Det är Guds fruktan. Det är att inte våga gå på den breda vägen. Nu ska ni höra något. Grundtexten kan översättas på lite olika sätt. Man är tvungen att välja några ord för att få en berättelse som man kan predika. Va? Förstår ni? Lärarens uppgift är kanske ta isär allt det här och se att det kan stå så här istället. King James översätter sista versen. Nu ska det komma det här med nåd igen. Wherefore we receiving a kingdom which cannot be moved. Intressant. Vi tar alltså emot något. Vi löser inte ut något. Vi tar emot något i våra hjärtan som är rättfärdighet, frid, glädje, kraft i den heliga ande. Det är ljus med andra ord. Alltså Paulus sa ju att han har låtit ljus gå upp i våra hjärtan. Det är kraft. Och den kraften har vi i lerkärl. Ser ni vilken skillnad det är på det här riket? Vissa predikar och det Gud säger i sitt evangelium. Whereby we may serve God acceptably with reverence and godly fear. Titusbrevet 2:11-13 säger nästan samma sak. Guds nåd är uppenbaras till frälsning för alla människor. Där står det också Guds fruktan. Vilken skillnad på rike. Här ska du få se en sak som jag fick se i morse. Att ta emot riket i hjärtat är samma sak som att ta emot Guds nåd i hjärtat. Att ta emot Guds nåd i hjärtat är att ta emot Guds rike. Resultat, tjäna Herren efter hans vilja med Guds fruktan. Det ska leda till frälsning så du kommer undan elden. Ja, vad var det Gud visade mig? Ja, varför då? För att jag inte ska drabbas av elden. Vad tror du jag står här och predikar om det här för? För att du som lyssnar inte ska drabbas av elden. Att du inte ska träda över den gräns som Gud har upprättat och sagt i evangelium. Och den gränsen håller djävulen på och suddar ut så du ser knappt om du stampar fel eller inte. Så nära är det nu. Wow! Om det här är Guds rike, vad är det då för rike? Kingdom now, predikanterna talar om. En sak kan vi vara överens om. Det är inte samma rike som det här. Som Guds rike. Det är ett annat rike. Eller hur? För det måste vara. Antingen står jag här och blåljuger för eller också blåljuger dem. Det är bara att välja. För det här är två helt olika vägar jag talar om. Jag talar om en smal väg. Men de har förkastat medlaren för länge sedan. För då behöver de ingen. Om du har allting klart i din ande. Som ingen behållare. Då är det bara ut och lösa ut. Det är den vägen som leder till elden. Kom ihåg nu vad jag lärde. Ska vi se om Hebreerbrevet fortsätter och undervisar på samma väg som jag tagit upp hittills. Hebreerbrevet 4:16. Ska ni få se att det är så här. Låt oss därför frimodigt gå fram till nådens tron. En tron har alltid med en kung och ett rike att göra och så har du nåd. Ser du? Kom ihåg vad jag läste nyss. För att vi ska få barmhärtighet och finna nåd till hjälp i rätt tid. Där ingår alltså urskiljning. Är det något vi behöver komma och få nåd över idag för ögonen och se med så är det tydligen urskiljning. Vad är rätt och vad är fel? Den person som ger
Guds rike av nåd i ditt och mitt hjärta. Han är både kung och medlare samtidigt. Du kan aldrig välja bara medlare. Nej, han måste bli kung också. Han är både kung och medlare. Accepterar du honom som kung, så är han också medlare. Han har vänt sitt ansikte till oss för att ge oss nåd. Och det tycker jag är underbart. Att få se Herrens ansikte, det är faktiskt få förunnat. Men den som har valt att bli beroende och liten, han får se Herrens ansikte. Och Herrens ansikte leder oss alltid rätt. Gamla förbundet, därför är det så här också mellan förbunden här. Gamla förbundet skrevs med bokstäver. Genom tavlor, va? Och det var Mose som fick det här. Nya förbundet kommer genom Jesus Kristus. Och det är medlaren, och det står i Johannes. Nåden och sanningen har kommit genom Jesus Kristus. Nåden. Det är oändligt mycket, mycket mer än någon liksom känsla, gullig känsla. Alltså nåd när jag var nyfrälst. När jag satt och lyssnade till kyrkorna ibland, så kunde man få den uppfattningen att nåd, det är att Gud är gullig. Alltså, man kan framställa Gud på ett sånt sätt så att gudsfruktan försvinner. Han är bara kärlek. Han är bara nåd. Förstår ni? Ja, det är han. Det är ingen fel att säga så. Men du har ju bara fått ett halvt evangelium, för han är mycket, mycket mer. Han är fruktansvärd! Han är värd och vördas. Men det är ofta något som kommer senare på vägen, så att säga, när du har först. Först har vi ju lite gullig tid när man är nyfrälst. Det är härligt. Jag hade en underbar. Jag knäppte händerna och fick bönesvar nästan vad jag än bad i början. Nästan vad jag än bad om så fick jag bönesvar. Det var helt otroligt. Men sen var snart smekmånaden slut. Janne, nu är det dags att bära korset. Det var inte så roligt, men det var nyttigt. Så hur den låter, så kan en hyperkarismatisk församling uppsätta karismatiska lagar. Dessa lagar är ingenting annat än mörker. För har du väl valt de lagarna, så faller du i nåden, säger han i Galaterbrevet, va? Eller hur? Det kom ju in karismatiska lagar där. Inte bara Moselagar, utan de var något mycket mer andliga än så. Och ni har fallit ur nåden. Men nu tar vi emot ett rike som inte kan skaka. Och jag tycker på senare tid att jag har ställts i så häftiga situationer som borde skakat om mig ordentligt. Menar jag på båten i mitt jobb, med massa händelser som har hänt. Och jag tycker bara att Jesus blir så stor. För jag vet vem det är som håller mig lugn. Det är han, det är inte jag, det är han som bor i mig. Och det, han ger oss skicklighet att klara av olika situationer han ställer oss i. Som ju mer de gapar och ju mer de svär, ju argare då blir det, så lugnare brukar man bli på insidan. Lugn, jag har helt kontroll på det här. Ja, Herre, jag vill tacka dig, Herre. Vi behöver din nåd och vi behöver din gudsfruktan i våra hjärtan. Och vi tackar dig, Herre, för att du har rivit den täckelsen från våra hjärtan, så vi ser dig, ser ditt ansikte. Och du är så härlig och du är gullig och du är god, men du är också fruktansvärt stor. Du är fruktansvärt mäktig, Herre. Och vi ber att vi ska få böja oss inför din tron, Herre, när du kommer tillbaka, att vi får vara med och att pärleporten då står öppen för oss, Herre, att inte vi finner någon stängd dörr, Herre, utan vi som lyssnar här nu idag, Herre, och många fler av våra släktingar och vänner ska bli frälsta och komma in genom den dörren i Jesu namn. Amen.